Jag tänker ibland på hur det skulle vara om jag inte hade vuxit upp på Terra, utan om jag hade fötts i ett annat land. Tänk ett annat land med andra dofter och andra smaker. Kanske ett helt annat språk. Olika länder är ju så olika. Tänk att växa upp i ett land där det finns krig. Alltså, varför finns det egentligen krig? Jag har aldrig fattat det. Nästan alla barn lär sig att man får absolut inte bråka, eller hur? Visst har ni lärt er det? Och sen är det ändå de vuxna som bråkar, fast mycket, mycket värre. Varför ska det vara så orättvist? Jag fattar inte det. Det är inte rättvist heller på Terra. Visst är ni 6 år, de flesta av er? Kan alla som är 6 år räcka upp sin hand? Nu får alla räcka upp. Ja, men det är nästa. Är det något barn som inte är 6 år? Det är så här. Bra, tack. Det är så här. Och ni går ju i skolan, eller hur? För ni kommer ju hit med er skola. Ja. Tack, ni kan ta ner handen. Vet ni, de barnen som är mellan 6 och 11 år och som bor på Terra, då är det ett barn av 11 som inte får gå i skolan. Det skulle kanske kännas ganska skönt ibland att slippa skolan, eller hur? Men tänk er så här, tänk om ni, om alla era kompisar gick i skolan, men ni fick inte. För att ni kanske var tvungna att arbeta. Eller för att era föräldrar inte hade råd att ha er i skolan, för i vissa länder så kostar pengar att gå i skolan. Och vissa länder kommer köpa upp in inte får få pengar. Det är sant. Vet ni, nu kommer jag på en idé. Vänta lite, nu ska jag ha den här. Vilka är det som är lärare här inne? Nu får ni räcka upp era händer. Ja, det är bra. Då har jag en fråga till er. Om ni bodde på en plats där inte alla barnen hade möjlighet att gå i skolan, vad skulle ni göra då? Finns det någonting ni skulle göra för att försöka påverka det? Har ni några idéer, lärare? Alltså, lärde en fråga till lärarna. Vad skulle ni göra? Jo, om ni inte hade möjlighet, om alla barnen där du bodde inte kunde gå i skolan, hur skulle du försöka påverka så att de skulle få det? Hur kan man... Kanske skulle gå hem till dem. Gå hem? Ha undervisning hemma. Som hemundervisning? Hemskola. Det är jättebra. Tack så mycket. Har du något förslag? Nej, du så. Det är ingen lätt fråga här. Kanske prata med de som kanske kan påverka. Prata med politiker. Bra! Inte du igen. Men du lovade ju mig. Okej, vänta lite, jag måste bara lägga ner min platta så ska jag ta hand om dig alldeles snart. Mattan, jag är inte riktigt klar än. Jag lovar att när vi är färdiga här, då ska du flyga precis vart du vill. Jag lovar det. Men nu får du ta det lite lugnt. Så, vi ska inte stanna så länge till. Okej. Är det bra nu? Det är så himla bångstyrig. Nej men sluta! Nej men sluta! Okay. Shh. Jag försöker.
vart du vill när vi är klara. Men Sebastian, han vill så gärna att jag ska berätta den här sagan om tvillingstaden och våran stad. Så att barnen får höra den. Så att jag tänker jag gör bara det och sen kan vi åka. Okej, ta det nu. Så. Så där, nu kan du ligga där. Ja. Och du vill att jag ska berätta sagan så att barnen får höra den. Ja, men då gör jag väl det. Visst vill ni höra en saga om våran hemstad där jag och Sebastian kommer ifrån? Okay. Då ska ni få höra den, men sen måste vi fara. Den här staden där vi bor, den heter Tvillingstaden. Men den har inte alltid gjort det, för från början så var det två städer. Två städer som låg nära varandra, och mellan dem så ringlade det en bred flod. Den ena staden, den hette Ipera. Och den andra staden hette Jara. Och det som höll på att hända med dem, det var att de växte och blev större och större och större. För i Ipera, där fanns det fina operahus och restauranger och kaféer. Och utanför staden så fanns det jordgubbsodlingar. Stora fält dit många kom för att arbeta. Men i staden Jara, där fanns det biografer, bibliotek och biodlingar som gjorde världens godaste honung. Men att de här båda städerna växte, det skapade också problem. För i Ipera.